var snabb. Satan man. Oj. Fire weapon. Jag vet hur man skjuter då. Va? Men varför stannar den? Jävlar vad damage den gör! Jaha. Nej, vilket ljud det var från en beteende. Ja. Vad får vi nu? Jag är lite förvirrad. Det var länge sedan jag körde. Det här är PV. Det är liksom, det är inte PVP. Vi möter datan nu bara. Eller jaha. Har du hört det? Det är missions. Varför kör vi bara mot data? Det är ju det nya game-modet vi testar nu. Jaha! Micke, du är uppe i 70 blås med den här jäveln. Loll. Ja, men tar du sån här skadlansch-grejer eller då? Jag åker i 40 så den är också ganska snabb. 50, kom upp i. Det är som att köra omkring med en jävla VBL det här ju. Vad du och din jävla biljävel. Ja, men den här. Det känns som att köra en jävla VBL med den här. Kolla vad den här åker eller? Jag ser det. Doj! Sluta inte du svärda omkring så får du fyra missiler i det. Ja, sådär. Vadå, kan du skjuta fyra missiler? Vänta. På en gång eller? Testa ut den här. Eller ta en. Jag får ladda om, jag laddar om tills nästa. Nej men va? Jag kommer bakom mig. Jag kommer inte ladda om. Scheisse. Fucking weasel! Jävlar. Oj, det gör fint. Nu är det missilen laddade. Förlåt. Om jag testar upp, hur många missiler kan du skjuta? Det är frågan. Nej, seriöst. Kan du skjuta alla på en gång? Reloading! Seriöst! Vad fyra missiler! Men är det de områdena? Det är nog relativt långt om det finns den, ja. Nej, fan, jag måste fan köra. Den här är alltså. Jag måste uppgradera mitt paket. Den där ska jag ha. Det var därför jag köpte paketet, det är bara på grund av det här. Och sen nämnde den här MBT'n. Men jag skiter fan i guldet det där. Sen den känns skön också. Ja, jag måste sätta MBT'n också för den verkar god. Den är faktiskt väldigt snabb för att vara sån. Tur. Där kom Nickes missil. Target down! Oj. Jag vill skjuta någon nu. Target eliminated. Nej. Jag får inte skjuta någon. Du får vara snabb. Alltså den här är bara för mycket. Identify target. Nej. Ska jag skjuta snabbare med sig då? Men vaffa. Kan inte ens köra. 509 damage. Jag har fixat alla fixurer och sånt. Eller physics och sånt. Nej men stanna kvar och vakta punkten istället. Ta den till höger istället då. Ta den på högra hörnet. Ja. Den här är Micke, den här kommer du tycka om. Jag lovar dig. Det här är grotesk. Jag behöver inte ha någon annan. Ge mig den här så är jag nöjd. Ja, jo, det är misstänkt. Det är jag också med Sailor. Vadå? Ja, det har du. Hur använder jag dem då? Såna här robotar. Du klickar 3. Se var du har lagt in dem någonstans på din du vill klicka 3. Och så laddar du om. Tänk på att du måste skilja när du skjuter missiler. Varför och så måste det? Du måste vänta på. Det är för att vi är sjuka annars. Så måste du vänta 2 sekunder innan du kan skjuta också. Sen måste du sitta här till sniper och kunna skjuta med dem också. Ja, okej. Okay. Att du kan kunna styra missilen så att säga. Jaha. Du kan styra missilen när du sniperar, så att säga.
Hej. För det var OP förut när man sköt med missilen från third person då. Ja. What the fuck, det spanar ju jävla stingray mitt i mig. Kul. Han spanar i mig, seriöst. Ja, du ser. Mm. Då ska jag skjuta den här, då ska jag... Det är... Jag kör över bara. Ja. Nej, ganska snabb också. Vad går han i då? Nej, så hårt folk som träffade. Hade ju honom bara runt omkring. Jag kollar detta. Farten. Går ju lätt till 30. Jag får plötsligt 35. Ah, ja. Min kommer upp till 50. Uppe i 40 i stan typ. 80 går den här. Oj, skit. Bara 5 sekunder kvar där borta. Jävlar, nu är det dags för stan. Åh! Oh! Åh, jag vet inte, jag vill testa att skjuta på sig. Jaha. Lopez! Ja, men alltså, men jag sköt ju han, men det... Alltså, APC har på det vinnet. Alltså kolla där vad jag gör! Ja. Jag vet inte var kommer missilerna från. Alltså på min barn. I fan. Ja. De laddade den precis lika som de håller i skott. Och bara där. Så ut den missilen. Okej. Okay. Jag vill skjuta han. Ja du Nicke. Nu är det din tur att gå in och... Lika bättre tank. Vadå? För nu har jag tagit väldigt mycket stryk. Ja, det är lugnt. Nej, men jag... Jag skojar på den. Hör du svett? Jag kommer. Nej, men... Så stanna! Så igen då precis där allting spanar. In i kampen. Innan de tar över kampen. Du måste in dit, stanna inte. Men... Okej, jag ska ta dig normalt i fronten, kan du säga. Ah, scheisse! De har fändat dig en gång. De har fändat mig en gång, för så kan man se. Okej, men i fronten kan du nog inte fända dig, tror jag. Nej, sen jag ramlat också, så jag tryckte skallen. Ja, det är riktigt. Amen! Hamster! Så, förlåt, men... Sa du hamster? Jag sa hamster. Han är... Number one king still. Alltså, den här tanken alltså. Fan, vad du... Snapshotar ifrån allting! Men vilken... Vilken form av rättighet som är näst yngst? Så jag gillar Traverse-spinnen på nu. Du kommer få den här, vad heter den? Z-a någonting kanske eller? Det är en T5, va? Du ser det sen, du kommer. Vi kan visa det sen. Du stilkill av ting. Nej, då. Alltså jag skjuter bara på det jag ser. Ja. Har vi tagit den nu då? Nej, vi ska försvara den. Då får du ta över den på oss. Ja, det är en till B. Overpatch. Penna för mycket då. Ja, det penna, men får ingen perfekt här. Okej. Okay. Overpatch, det där. Nej, det för hårt och gick det fri. Fast. Gud, jag tror han penna mig nu. Konsten. Bio. Nej, de kan skjuta HE. HE gör allt för skada. Eller hit. HE gör ju typ 3, 5, 10, 30 skada bara hela tiden. Ja, det är inte om liksom. Det inte pennar. Ja. Fast jag vill ha Abrams sen. Oh jävlar! Hallå där! Vad hallå där! Det finns inga lampor i fram på den här! Vad taskigt läge då! Vadå inga lampor?
Klicka på H, då är lampen på tanken också. What? Gameplay. Oh, fan, det är nu.